kunna sätta ihop dem. Ja. Hur långt tar detta idag tror du? Hur långt det tar? Ja. Jag kan lägga den här dagen på det. Okej. Okay. För du ska ju sen också göra gubben. Okej. Okay. Jag tänker du skulle göra den. Okej. Okay. Eller? Ja då. Du vet ju hur den ska se ut tror jag. Ja. Nej men du ska göra då marsipan och så ska vi ha strösslåda. Ja. Eller hur? Ja, och så. Så det ser ut som han har den här. Helt sin påse. Ja. Så nu, jag ska bara vänta med kaffe. Sen ska vi limma. Och då tänker jag att du fotograferar mig medan jag gör det. Ja. Limmar ihop bitarna, du vet. Ja. Så att det blir ett fort. Jag tror man får vara jävligt försiktig. Ja. Jag ska vänta med kaffe. Okej. Okay.